Jag tänkte sluta med en riktig sommartavla. Den heter Gumma som matar måsar och finns på Moderna museet i Stockholm. Han som gjort den heter Ragnar Sandberg. Men innan jag berättar om den ska jag titta tillbaka lite i de almanackor som varit förut i sommar och kanske säga någonting som jag inte visste då eller glömde bort. Det började med den nyfödde, eller ägget som den också kallas. Den som ser ut som en slät vit sten som spolats av havet i 1000 år. Eller ett ägg. Eller en nyfödd som skriker. Det är den gapande munnen som är till vänster. Så var det en annan vecka om Rembrandt. Han som gjorde batavernas sammansvärjning. Den stora tavlan som finns på Nationalmuseum i Stockholm. Många har grubblat över vad den egentligen föreställde och särskilt vem, den enögde mannen i mitten, han med stora mössan, var. Om man gissade på Oden, ni vet honom som vikingarna trodde på och som hade två korpar, Hugin och Munin, som viskade i örat på Oden vad han skulle göra. Det skulle man behöva själv ibland. Och så var han blind på ena ögat. Det var därför de trodde det var Oden. Men det var fel. Han hette Claudius Civilis. En annan gång berättar jag om den här lilla gubben och hans kamel. Små kinesiska skulpturer gjorda för mer än 1000 år sedan och som kanske går sidenvägen. Och nu kan jag visa er en karta som visar hur sidenvägen gick. Den långa vägen från Kina, genom Mongoliet, genom Främre Orienten fram till Medelhavet. Och den gick också andra vägar, från Kina till Indien. För sidenvägen var inte bara en väg. Och det här är en annan resa. Den transsibiriska järnvägen, som tar en vecka att åka ännu idag. Och som går från Moskva, genom hela Sovjet, österut, till Vladivostok i Sibirien. Och nu ska jag äntligen säga någonting om gumman som matar måsar. När ni ser den så kanske ni tycker den ser lite tönt ut. Som om konstnären inte kunde måla som en vuxen. Men det är just det som är meningen. Han försöker måla lite som ett barn. Därför att han tycker barn målar så bra. Kanske bättre än vuxna. Med klara, ljusa färger. Ungefär som bilderna utanpå telefonkatalogen, ni vet. Och att det de vuxna gör verkar stelt och lite dött om man jämför. Det är därför det kom till någonting i måleriet som kallades naivism. Eftersom naiv betyder barnslig. Det var just det, barnslig, Ragnar Sandberg ville vara, och många med honom. De målade avsiktligt lite fel, lite som ett barn, som ni till exempel kunde ha gjort. Och därför blev den här bilden av gumman som står ute på bryggan med måsar runt omkring sig så fin. Den är en bild av sommaren själv. Sommaren
som ni kommer att minnas långt fram i höst. Ljuset, värmen, skriken från måsarna. Allt det som finns i den här tavlan, om man bara tittar efter.